Okej. Okay. 76 medellivslängd i Sverige år 1985 till 2010. Det står där. Så jag hoppas att ni ser det. Jag har inte lagt allting där, därför kanske det bara är som vi kan läsa här. 13 och 76. Vi gör en modell för ökningen av medellivslängd för kvinnor respektive män. Ser här. Och beräkna medellivslängden för kvinnor respektive män år 2030 enligt modellerna. Och sen vi ska titta se senare. Men vi börjar med frågan då, kvinnor först. Om jag kan kanske pricka några prickor där för kvinnor. Vi tar en då. Där är en pricka. Så kan vi använda den där en pricka. Och sätter vi in vilken är det? 79. 80 där. 79 kanske. 81. 79. 81 där. 80 där. Så kanske 79,5 där. Så och sen där är 82. Så om jag skriver här. Den är röd, så jag skriver med blå istället. Så här är det 0 och vad sa jag nu? 79,5. Och här är det 82. Från 85 till 2000, det är 15 år. Eller 5, 10, 15, ja, 15 år. Och det är 82. Så. Alltså livslängden är år här i y-axeln. Och då vet man vad det är k. Så k, förändring i y, så har vi 82 minus 79,5 dividerat med 15 minus 0. Så har vi, ska räkna, pausa lite och räkna. Räknar ni också? 82 minus 79,5 parentes där, dividerat med 15. Så får vi 0,17 egentligen där. Så skriver jag 0,17 där då. Så har vi 0,17. Och då har vi y är lika med 0, från 79,5. X plus, den ökar ju. 0,17 år. Gånger. Nej, nu är jag ute i cyklar. År 79 från 79,5. Och den ökar 0,17 år per år. Om man säger så. Och då har vi modellen då för män. Så tar vi den där punkten. Det är mycket lättare att se den. Och jag tar också, det är lite svårare för män, okej, okay. Men ändå, den punkten. Jag ska använda röd den här gången. Okej, okay. Som ni ser det är 74, och nästan 74, så 73,9 också. Och den där är nästan 78, så 77,9 också, den är nästan lika. Jag tar vi den. Så skriver jag vilka punkter har de, så... Jag ska använda rött. Så den här punkten är 0 och vad sa jag nu? 73. Komma. Ah, vi tar 8. Det gör ingenting. Det är inte exakt den som vi gör nu. Och den här är 2000 är 15 år. Och 2005 det ska vara 20 år. Det måste vara 17,5. Så det ska vara 17,5
17,5 och jag skriver, vad sa jag, 77,8. 77,8. När vi är klara med den så är vi klara att lösa också K och M. Eller funktionen då. Ska vi se. K, det är rätt. K-värde är lika med. Här vi skillnaden mellan dessa. 77,8 minus 73,8 dividerat med 17,5. Okej, okay. Då visar jag hur man räknar den och så tar vi svaret. Så har jag 77,8 minus 73,8 i parentes dividerat med 17,5. Det blir ingen noll därför man börjar från noll ändå. Så är lika med. Så kan man 0,23 skriver jag också det. Så får man är lika med 0,23. Där man klart. Det skriver man funktionen då. Vi ska se. Då funktionen är y är lika med från början 73,8 plus 0,23x. Det här är två som ni behöver för att svara på frågorna i B och C. Ska vi titta B och C nu då. I er bok så den här är 0,16 och den här är 0,23. Den här är inte exakta, så vi kommer att få olika då. Det beror på hur noggrann är ni. Så länge den avviker inte så mycket så det är ingen stor betydelse egentligen i det här fallet. Så det kan också ändra på startvärde. De hade 74 och jag hade 73,8, så det kan vara det skillnaden. Okej, okay. 2030 har den nu då. Så från 1985 till 2030, hur många år är det? 10 är 25 år, 20, 35, 45 år. Så x är 45. Så ska vi titta hur blir det. Så ska vi titta. Kvinnor då. Och vi har B här nu då. B för kvinnor säger vi. Så har vi Y är lika med 79,5 plus 0,17 gånger skriver jag under 45 år. Så vad får vi? Och sen män säger vi. Y är lika med 73,5 plus 0,23 gånger 45 också. Så vad får vi? Jag skriver svaret sen med blått och rött så att vi skiljer dem dessa två. Nu har jag räknat så den här står, jag fick 87,15 och här är det 84,15. Som jag såg, därför det avvikelse lite grann i funktionen så. I er bok så det var cirka 87 och cirka 85, men jag fick 84,15. Det är inte så stor skillnad så jag accepterar det. Det viktigaste är att det inte är så mycket avvikelse. Det ska vara blått och rött, men det spelar ingen roll nu. Så här är kvinnor, den ökar. Det är mycket, så de blir längre än, de lever längre än män. Ja, från början i alla fall, men den hinner ikapp männen. När är medellivslängden 100 år för kvinnor enligt modellen? Alltså 100 år, så vi ska titta att Y är lika med 100 år. Så jag gör den på nästa sida. Så gör jag så här.
Och sen flyttar jag, kopierar jag den här. Så, livslängden är y hela tiden. Så när är det det? Så kan du väl skriva lite. Så här är det 100 år. Är lika med 79,5 plus 0,17x. Och då, det här är ekvationslösning, så behöver vi negativ där. 79,5 plus 0... Nej, vad gör jag då? Och negativ 79,5 där också. Då har jag 0,17 där. Fäll igen. Jag är lite trött kanske nu. 0,17 där. X, den här är 0. Så vad blir det den? 5, den här blir 9, 0 och 9, 20,5 och då dividerar vi 0,15 17, sorry, är vi trött eller hungrig kanske, 0,17 dividerar med 0,17 så är det, ska vi titta. Och då fick jag 120,5 eller 120,6. 120,6. Börjar man räkna, alltså år efter 1985, så börjar man räkna, så år är det 185 plus 120. 1985 plus, om vi omvandlar den som 127 då, så får vi 2106 är det. 2106. År 2106. Så år 2106 då, de flesta kvinnor enligt den här modellen har livslängden 100 år. Det är ganska långt ifrån egentligen om man tittar på vad vi har fått föra. Att 2030 är det 87,15 och 84,15 för män.